där då? Marklyfter du den där jävla? Ja, styrkepass för morgon, Christian. Skiter väl i byxor, de ska lyfta den här. Han stödde jäveln. Nu är det bryter också. Går du ner den här? Jag lyfter på den väl nu. Ska vi bara med en? Sitta var det fall så nära här som möjligt för att möta en kylättare i framkant. Hur är vind nu då om de ska ta in här? Ja, men vind kommer ju... Var det nordost? De kommer ju komma här. Var kommer det blåsa åt sol? Vad blir nordost? Ja, just det. Jag har den mitt på näsan nu. Det är ju skillnad för då kan vi sitta mitt på. De vill ju landa på spetsen här ute. Då gör jag ner hela spektaklet. Är det första hängare du la in? Vi ska få undan lite grejer i kogen först. Tror du på att Anders? Här är fronten. Det lägger vi upp sen med stenar. Här blir ingen nät va? Jag skiter i det. Jag tycker vi kör sten denna som sagt. Och lägger upp det här lite så plockar vi ur lite. Ja, nu kan man bli bra. Vi ska ta den där först. Det här kan man lite bort. Ja. Vi tar lite grundning med det här nätet först. Det räckte dig. Vi har ju ett grönt till. Vi grundar väl lite med de där mörkare först. De dåliga. Nu svär jag som det. Där, nu bör du likna något Anders. Vad tror vi på att det? Ja, för fan. Det ser ju bra ut då. Ja, jag är svinnöjd. Mycket skall i området så finns det chansen. Vi ser att jag är bland de bättre kojor. Ja. Ja, då var jag ute igår Anders och åkte. Vad såg du? 500 skall i området för innan. Ungefär. Ja. Goda förutsättningar. Vi håller tummarna. Ja, det gör vi. Det är kul att testa nytt ställe med, framförallt. Ja, för tusen. Det är lite andra vyer. Ja, det är aldrig fel. Vi har ju ganska trevlig vind och vi har ju sällskap där borta. Så. Ja visst det. Sitter ett gäng där borta. Det är en annan. Vad kan det vara över dit? 600 meter? Ja, 400-500 meter. Ja, i de krokarna. Har du lust att gå runt det så följer du med nätet sen runt det. Land inte i vattenpölen här. Jag tog allt en drack i pölen där nere. Ligger och spratte. Nu är det livräddning på. Det är liksom ett kylskåp. Ja, det är väl så det är. Det är vältränat.
jag tror vinden ligger på lite mer upp också. Det är väl lite mer därifrån då. Det är samma här håller utgående en del. Men det här ser jag kan göra bra. Det är inte det sitter bara på tre på det vänstra skäret. Jaha, det är inte med benbusken. Ja, okej. Okay. Sen sitter ju... Det är rätt många. Det är hundra, men det är fint. Ja, det är fint. Det ligger en hel del i vattnet och fiskar på dagarna. Den här kommer nog. Men där kan ni jänka dem här. Fan, jag tittar och filmar på fel. Nej, jag tittar också på fel. Aldrig dör. Vilken skjuter ni på då? Ja, det har två här. Det kommer tre. Ja. Det kommer tre här nu. Var med på den där ifall att... Ja. Och samla upp lite fåglar. Ja. Han hittar några stycken. Alla är funna. Ja, han är bra. Han är skönt, den hittar de faktiskt. Ja. Den är kanon. Gott skytte, gott letande. Jajamän. 10 av 10 på den. Lite för långt men. Kommer två till ut till vänster kommer två låga. Ut, tre stycken ut till vänster.
framförhållning är att jag behöver jobba lite. Gå igen och grabbar. Du säger inte så mycket efter de här skotten. Det är enda gången det kan få tyst. Kommer fler ut från nu. Ser den där liran som är utanför här. Kommer fler lägre. Det är en som vänder ont där ute. Det var väl någon som mäktade, va? Nu kommer de med. Nu skriper du på. Ja, jag skriper också. Kom! De går ner de där. Nu får ni nog vara med på de där som sitter där borta. Fan. Jag skulle ha räckt med en bula på den där tycker jag. Den håller på ska göra sig till med framförhållning på dem som inte ska vara framförhållning på dem. Ja, lite framför de ligger på dem. Men inte en meter. Blir det sådana där... Sådär då. Nej, kan jag ta dem där smällen på? Ja.
Ja. Mm. Ja då. Då tar vi kan. Kommer den bakom lågt. Den här till här ute. Kommer den till? Ja, är för långt. Ja. Ja, det är för långt, jag skiter i det. Ja men. Ja, det är snyggt. Ja. Det är bra. Mycket bra. Ta in sig inte den där. Ja, fan, så kommer upp. Ja. Han kommer, han kommer, han kommer. Ja, med här nu till vänster. Han tar in bra i gluggen där nere. Ja, verkligen. Ja, får inte glömma bort fikat. Han håller byxor upp. Det är lite godsaker här. Den går åt. Skottarna tar den ska. Den svinger på ordentligt. Nu kommer två från vänster tror jag in på att åka ut då. Japp. Det är fågel på ingång här. Där då. Där ser det ut att bli bra. Nu ska vi se. Ser det ut att ta in bra va? Ja, det var med på Anders, den är mer wavy. Den andra är lugnt. Där vänster. Där. Där. I fasen var en till här. Det var seger de. Det är helt otroligt alltså. Samma visa igen. Är du redo? Mm.
så dålig. Han har huvudet upp den där, ser ni va? Ja, just det, jag bara säger. Vad var det du vill hjälpa som fick en halvbord? Ja, så gör den där färre som han kommer förbi. Vi får ge vätten en meter säkerhetsmarginal. Fan, ska vi få äta spurk också? Det är då de kommer, Anders, vet du. Det är klassiker. Det ringer flyg så går vi upp massäcken bara. Så är det som en strut in. Kommer en till ut från ön, ser ni det va? Ja, kommer jag. Man kan gå ner dem där, vet du. Han sänks ju fint, gör. Den där kom ju. Där tar Anders som tom. De här är Anders med ifall att bara trycka den som ser den först. Det är det ute. Det var jäs, det kan vara långt ut. Ja, klar. Ja, här har vi filmarens lilla krypin. Sitter vi bra skydd här mot enbusken så de varslar ingenting. När de tar in så är det en förutsättning om det ska bli någon bra film. När de kommer så där klockrent. Det är det jag menar.
Släpp in. Vilken buss är det? Släpp in dem ordentligt bara. Det kommer den här nu. Du är med Jöns. Ja. Bra. För fan, håll i, nu kan jag inte släppa dem nu. Ja men, nu lyfter de där bort igen så. Ja. Ja. Den borde nog komma då. Jävla hopa. Ja, där han blev. Ja men, de lyfter det bort från Anders. Ja, jag sitter här i min kurv. Kommer från alla håll. Fan, bara en. Ser du på hällen där borta? Nu sitter du 10-15 där igen. Ja, men det gör det. Ja, en till ut till vänster.
Han tar in bra i gluggen där nere. Ja, verkligen. Vi släpper den först. Det är nya metall. Vi tar ju den sista. Vi måste skynda den. Vi måste skynda här. Det är det. Kommer en till ut och väntar. Ja, synd att de blir kvar ute i höger. Ja. Ja, de har kommit med mig två. Jag vill bara ta här. Ja, det är bra med tre. Han är död, Anders. Skjut undan. Där han har det. Jag vet inte vad det var om det där. Han kastar ju. Han dör eller han, är så han vill landa där. Han måste ha fått in några pärlor på. Han kastar ju. Ja, han var synd för han tog in så jäkla fint. Där är de färdiga, Anders. GoPro. Bra slå eller? Ja, han låg i vattnet här fast. Ja, gjorde det eller? Ja. Jag bara såg ju, jag tittade i stenhålet här lite gjorde. Jag bara, han bara försvann. Jag tänkte, fan, gå av vägen inte. Ja, så tar han höjd vet. Någon sån där borde vi kunna dra in ju. Ja, han kommer där.
Det här var snyggt. Det var gränsfall på den nummer två där. Precis som det väckte till också. Ska vi inte vara en tredje? Där kan ni ge en pärl. Vad som har gjort dem, det ska vara en annan, men jag som gör dem där, vet du. Jag kan säga att det där vinkorkarna var så här. Det gör du. Kommer det. Gör du den eller? Ja. Vill du ta den eller? Ja. Uppenbart att han täckte det. Nej, det var någon halvmeter bakom minst. Alltså. Och sen andra, då drar den igenom. Det är inte mörk kvar i den pojken. Nej, det börjar syna faktiskt. Ja, bra upptäckt. Nummer 60. Ja, ni sitter ju och halvslumrar där nere. Måste ju fan vara på hugget när vi ska jaga skarv. Fan, då har ni inte slut än. Pajaskytt. Nej. Gick inte ens i bussan. Nej, alldeles för dåligt det där. Jag sköt från höften. Ja, det är troligt. Du siktade väl för noga? Jag trodde inte siktet att jag fick upp bussan. Nej, det var för jävla dåligt. Ja, det håller jag med om fullständigt. Det kommer två där emellan nu, Borken. Och de högflygade, va? Och det är en till som är låg. Ja, vi tar den här, det kan komma då. Jag tar den här. Ja, då tar den vänster. Skit i den. Vad är det nu?
Han kommer.